såg inte spår, jag såg inte att du låg ens en gång först. Jaha, jag gick för att vara vid vänstern här uppe. Har du tappat greppet redan i kurvan sen på vägen ut nu? Ja, har du framtänkt det någonstans? Nej, framtänkt. Du får åka hårt. Du vet med sig muskelmaskiner. Försvinn med det. Den här kan du få hålla i istället. Det är så mycket jobb på det. Ska du springa iväg med hågen? Så. Saden där. Ja, det tar vi sen. Upp. Du behöver parkera bilen framför ambulansen. Ja, men lugnt. Om du stannar där så jackar jag hem så klipper vi på ett grusar. Läget, Sickan. Kolla på vårt senaste trickset. Punt i bandinen. Punt i bandikopplingen. Man lär sig hela tiden. Jag tycker den här är lite krokig. Så ja, fracken hem. Punt i bandinen. Oj, vojne. Snyggt! Ja, så tappar jag den här.